det här är alltså, jag vet inte vilken del det är faktiskt. Fyra, fem? Fyra någonting. Del av Terraria, när vi spelar Terraria. Det är alltså Walter, jag heter Walter. Sen är det Axel, Tobias och Rickard och Rasmus. Och Rasmus är Rasmus. Axel är blå hår. Jag är domestic bear. Tobias är Spiderman. Tobias är newbie och Rickard är Kakan. Och Rickard är nästan aldrig med på bild. Han är, antingen bygger han bro eller så är han långt bort och dör. Ja, det är ganska beskrivande. Så att, och efter slutet på varje del så dödar jag Axel. Jag är en jävla pilbåge. Tog fan 20 liv den där gången. Ja, det var fint. Du måste fixa armor den här gången. Men vi kör alltså, jag och Axel kör mot varandra i slutet på varje. Och innan så ska vi äventyra lite. Ska vi ner i ett hål. Var ska du någonstans? Ja, vi går inte ner. Jag vill inte gå ner i det här hålet igen, det var elakt. Jag springer till vänster just nu. Jävlar vad tidigt han har kommit. Det här är alltså, det som kommer fram här, det är alltså folk. Som flyttar in i vårt hus. Som flyttar in i vårt hus, då. Du behöver inte upprepa, jag pratar bra svenska. Axel pratar bra svenska. Tobias hostade och Rickard är tyst. Axel. Ja, det är tyst typ. Säg. En. Rickard! Hostar man eller? Varför ropar jag på Rickard att hjälpa mig? Han är längst bort. Koppar. Ja, okej, du kan få den här koppen. Nej, först. Jag vill inte ha den koppen. Den är för bra för mig. Okej, jag tar den då. Har du någon svamp? Jag kommer dö. Jag har potions och... Vi är omringade! Ni borde fråga mig efter potions. Hur många har du? Men du har ju kvar dina från förra, det var inte så kul. Ja, men jag har ju nästan två stacks. Hoho! Nu har vi alltså Tobias med oss också, han har kommit lite längre för att han kör med en karaktär som han spelar på en annan server. För att han är bög. Ja, Rasmus, hur långt har du kommit på spelet på en annan gubbe? På en gubbe så har jag precis börjat, på en annan gubbe har jag precis börjat och även har jag klarat spelet. Ja. Jag har inte ens kommit halvvägs med den, tror jag. Så, du säger att du har klarat ett sånt här spel. Det är ett sandbox-spel. Klara spelet, ja. Nej, varför att jag klarar spelet? Jag dödar ju tre slimes. Om man bygger en bro i guld så har man klarat spelet. Vem hade gjort ett guldhus uppe på vårt hus i den andra servern? Det var jag. Din jävel. Man använder inte guld. Du har ju jättelitet liv så... Fan är det här jävla slime? Kom igen! Kom igen, Rambo, spring. Sluta komma slimes. Klarar mig, klarar mig. Jag tror bara att Tobias är här för att ta mina pilar. Varför skulle han? Jag vet inte. Vart tog du vägen? Där. Jag sprang. Okej, nu tänker vi... 45 plus 15. Det är 50, 60. Alltså en timme. När den är på en timme så... Nej! Fan! Helvete! Jag är död! Jag tror jag också är död. Ett hål här. Ja, det var ett hål här. Och jag ramlade ner i hålet. Ja! Tysk. Har ni gjort en säng? Nej. Ska jag göra lite silk då? Har du... Vad du kan göra? Jag kunde göra en silk. Hur många behöver man för en säng? Ja. Jag la lite i någon låda. Det finns inte så mycket att göra här då. Jag hoppar ner med... Oj, fjuta! Vad tar du bort dem för? Jag vill inte ha dem! Okej.
Vilka är de? Dörrhörd. Åh, jävla mask! Du blev död av en mask, allvarligt. En mask puttade ner mig där och dyrade nu. Ja, visst var det fint. Jag tänkte så här, ta det lugnt och så kommer den putta ner mig. Ska vi börja fightas mot elakingarna på den här sidan kanske? Jag måste hitta lite svampar. Vadå för elakingar? Har du dödat dem? Vilka? Jag menar ju de här... Vad heter de? Eater of Souls? De håller jag på att kötta just nu. Så fint ord. Vad fan, det är en mask i basen. Den har följt mig. Okej, nu går jag alltså till Rickard som heter Kakan i detta fallet. Två masker! Gillar dig också. Jag gillar dem. Du, jag... Nej, det var inte alls järn. Det var sådär elak. Jag vill ha pengarna! Över du potions? Nej, jag tänker gå ner i det här hålet och det. Hänger med? Har du facklor? Du, jag har mer än facklor. Vad har du mer då? Här ska man alltså gå ner. Om man vill. Är det någon som har en bomb? Ja. Eller TNT? Jag har bomb. Är det en TNT? Yay. Yeah. Det behövs typ en TNT för att komma ner till den här... vad heter de? Sawlord? Var ni tvungna att sätta en massa plattformar på, i min grop? Det är i alla fall en sak man kan ha sönder som finns i Corruption. Axel, varför står Demolition på taket? Om man har sönder den så kan man få saker. Nu ska vi se. Skulle ni rekommendera spelet då? Nej. Jag vet inte, jag älskar det men... Jag vill inte att någon annan ska spela det för då är jag speciell. Oh, nej. Det är inte ens ett underground-spel. Nej. Jag tror inte det. Inte nu längre. Inte ifall det sålde 50 000 exemplar första dagen. Det sålde mer än Portal 2 första dagen. Det är ganska konstigt. Jag vill inte ha dina pilar. Okej, nu har jag en mask efter mig. Är det någon som vill döda dem? Jag hatar den där masken. Vad fan behöver man med en fyra silke? Jag dog, grabbar. Vad gör Wild Mushroom? Vad gör de för någonting? Jag brukar bara slänga iväg dem. Aha. Man kan sälja dem. Du kan göra Wild Powder av dem. Som gör creep. Ja, som planterar corruption. Jag måste bara ta av mig lite kläder. Har du någon silke eller något nät eller jag någonting? Jag har en silk. Okej, det borde räcka. Ge mig. Underhåll dem innan jag tar av mig kläderna då. Okej då. Jävla fattigt. Kan du komma guiden? Ja, han är mycket roligare än dig. Va? Han dansar bättre. Nej, jag måste sluta bara det där. Ja, jag tycker jag också. Nej. Var ska vi ha sängen någonstans? Jävla snabbt du kom till mig. Nobi är försvann. Jag tar... Nej, vad har du gjort, Tobias? Springa ifrån igen. Vad gjorde han så? Jag drog hit en devourer. Den var efter mig innan. Vad fan? Gå ifrån, du darling. Kommer vi döda alla NPCs? Plus mig. Är det okej om jag gör slut på nästan allt trä? Ja. Vad ska du göra? Pilar. Ja, men då är det inte okej. Kolla på det. Ta hand om den, Tobias. Du, jag tar hand om den. Jag måste ju säga att jag är en hjälte av kaliber. Headshot. Nu kan vi sova. Varför ska man sätta spawn här? Vi spawnar ju här ändå. Nej.
För du var dubbelsäker. Hur är man trippelsäker då? Jag satt ute för Nurse och Merchant. De ser ut att komma överens. Okej. Guiden är på ett hörn. kolla Demolition. Han är på taket, ja. Han känner nog sig lite mobbad, tror jag. Karlsson på taket, va? Han kommer ner flygande. Han syns mer runt med jävla fackla med som han var där under jorden. vad ska vi göra nu? Ge mig dina svampar. Jag har inga svampar. Dina svampar. Du kan få lite kött. Jag inte har kött, jag har svampar. Jag tror jag faktiskt kan göra lite specialpilar. Om jag, yes, jag kan göra det. Med wooden arrows och torches kan man väl göra ändå flaming. Jag vet, men jag har inte så mycket torches. Jag gjorde lite masktandspilar. Finns det? Det är typ unholy arrow. Du vet shuriken, Rickard? Ja. De fungerar så där att de åker igenom. De åker igenom. Ja, det är perfekt. Ska vi slåss nu eller? Va, nu? Ja, det börjar bli dags. Ja, men inte med de pilarna, vad fan? Nej, jag har inte gjort några såna pilar. Jag såg att Tobias kastade jävla brandpilar mot dig. Okej, men då börjar vi lite närmare varandra. Jag ska bara byta så jag kan skjuta de pilarna. Vilket lag är du på? Vänta. Jag skulle vilja att vi väntar ett tag i alla fall innan vi börjar. Så att jag har ett jämnt... Du feg eller? Nej, men jag vill räkna från jämnt så att det inte blir helt... Du feg eller? Sluta! Okej, okay, nej! Åh, jävlar! Din jävel... De där pilarna är fullt. Jag måste ju säga att jag gillar de där pilarna. Och Tobias, det jävel, slänger jag potions till honom. Oh. Han har 20 hit kvar. Bort från dig! Nej! Fan! Nej! Första gången Axel lyckas dela mig. Jag ska tillbaka de där pilarna. Jag ska slänga dem i havet. Axel, jag trodde du gillade. Jag gillade. Okej, den här delen har vi inte gjort så mycket alls. Vi har... Eller jag dödade ju den där masken ganska så grymt. Ganska. Du borde ha det i slow motion sen. Ska avsluta den här delen snart. Men jag skulle vilja vänta tills det blir 50 prick. Så att jag har någon... Nej, 60 prick. Så att jag... 60 vadå? Så att jag kan räkna. 60 vadå? 60 minuter då. Jag sitter fast i ett hörn. Kan ni hjälpa mig? Nej. Åh, helvetes! Vilket hörn? Jag vet inte vilket hörn, jag har ingen... Oh, varför ligger det pilar överallt? Det var alldeles fel. Förlåt. Hur bra är jag på att döda maskar egentligen? Jag dödar dem som om det vore mitt jobb. Yeah. Menar du att det inte är det? Om jag var maskdödare så skulle jag ha mycket stiligare frack. Det tror jag på när jag ser det. Ja. Vi borde ha lite glas. Nej. Det tycker inte jag heller. Jag kommer kunna göra jättemånga potions då. Jag har flaskor på mig. Det finns ju jättemycket sand lite längre upp här bara. Jag har 49 sandblock. Jag ska se, jag har 4. Men det är ju bra det också. Jag la dem i en chest. Goody, goody, goody. Jag suger på att hitta kistor. Det är jag sämst på. Ja, ni jävlar, vad gör du? Det där jag hörde var ett splash och lite, lite vattenbubblor. Varför slängde du en dynamit? Hur skit du Okej, då avbryter jag den här delen. Men vi återkommer senare med en till del. Vad sägs?